Jag är Lisa Förare och jag är sagoförfattare. Jag skriver vuxensagor och det här är min första lättlästa roman Under fullmånen. Och just nu så finns den i Språkkrafts app så att man kan läsa den och få språkstöd samtidigt. Då kan du läsa om månbagerskan Mona som bakar magiska kakor som inte smakar och inte doftar men ger ifrån sig alldeles speciella ljud när man biter i dem. Ljud som får en att minnas viktiga saker.